Ja, tjena passa tjena då. Ja, välkommen ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen idag som ser framför på skärmen. Så ska vi göra det lättaste man kan göra på YouTube, eller lättaste man kan göra på YouTube, det är att göra en reaktionsvideo här once again. Men idag ska vi hålla på Fortnite what the fuck moments. Vad fint liksom, lite konstiga moments, lite roliga moments, why not liksom. Så dra en fet like på den videon om ni känner att ni vill liksom supporta mig genom det, och dra en kommentar om ni bara känner för det. Do it right now. Och hörni, idag kommer jag lägga upp två videos. En GTA-video och en video här. Alltså den här videon kommer på nu. Två videos idag kommer komma. Så GTA-videon kommer komma runt kanske 3-4 tiden. Runt där. Så glöm inte bort det. Två videos, det är asnice. Och jag är också live just nu på twitch.com/sajtos. Så checka in min stream just nu. Jag kör lite morgonstream. Men hörni, ingen mer snack om det. Nu så drar vi igång videon. Let's go hörni. Kör vi. Ja men det vill du. Så likea nu och subba, vi har 200k hörni. Så dra en like eller like, dra en sub om du är ny på min kanal. Dra en sub, jag uppskattar så otroligt mycket. Bäst är du alltså. Ja, han är en låda som har en C4 på lådan, kolla. So clever alltså, so clever man. Good job. What? Kolla, Subbe! Han syns inte. Va? Var det där vi ställde? Kolla, kolla, det är tre stycken så sentry guns, kolla! Han är död, han är så död. Var det där? Det är det sjukaste de är med om. Visste ni att det där fanns? Jag hade ingen aning. Va? Okej då, all right. Hans reaktion. There's a person. Oh my god, hon dör sin egna polare. Hon missklickade säkert så då kan man kasta en klinger. Har du gjort hi? Åh oh, jävlar! Oh my god, alltså det sjukaste. Vad var det där liksom? Han rörde sig själv. Vi alla vet att du har också gjort det någon gång. Jag har också gjort det. Alla har rörat sig själv någon gång. Nej, kommer han träffa. Alltså det där är bara sjukt alltså. Wow. Va? Den försvann. Såg ni? Såg ni? Den bara försvann. Vad hände där? Det var en vägg väl? Jag fattar ingenting. Okej, jag fattar ingenting. Så jag gjorde det. Va? Han var under... Han är under marken! Hey, what? What? Alright. Alright. Wait, hello? Brorsan, du hoppar för mycket! Så kommer inte ut här heller! Alltså... Oh my god, alltså... Är de under vatten med båten? Ja, de använder grapplen. Är det som händer? Hallå? Hallå eller? Vad är det som händer? Det flyger ju bara runt i luften. What? Åh, säger van, såg du? Nej! Alltså, ser ni hans rage också? Alltså, jag älskar det. Alltså, va? Vad hände där? Jag fattar ingenting. Såg ni hur snabbt det gick? Nej! Nej, så kastade du sitt polare! Alltså, det är sjukt att den där buggen fortfarande finns. Att man liksom tar upp folk och kastar istället för att man kan ressa. Just det, man kan ju ta upp de här bottarna och skanna lite i lådorna, va?
Det är fan coolt ändå, det är fan, det är en cool future ändå, alltså, eller feature, menar future, what the fuck. Future, same shit hörni. Får det av mamma här. Åh jävlar! All right. Det är synd för er, ni dog. Lite loot bara. Åh, det där har man också gjort några gånger. Ja, men det där har man också gjort några gånger. Ska jag nog säga att jag är så dålig inte, men alltså, inte så bra heller, men ändå. What? Det här har jag sett, tror jag. Det här klippet jag har sett, just det här klippet, det här klippet jag har sett. What, var är looten? Looten försvann bara. Att döda sina egna polare. Kolla nu om de losar. Nej. Ej, var kan man ta upp dem där då? Varför man kan ta upp dem? Ej, det där ska jag göra ju. Det där är fan. Det där ska jag testa. Oh. Oj, oj. Nej. Han kom tvåa. Nej. Nej alltså. Vad sjukt. Oh my god. Fly, fly brorsan. Ska du åka tillbaka eller? Nej, han lägger sin. Va? Han ser inte. Nej men nej. Vad sjukt. Det där ska jag testa någon gång och göra sådana videor bara när jag använder liksom lådan. När jag bara gömmer mig. Kolla, jag går runt där. Jag bara glider fram bara. Jag är motorcykel, jag säger motorcykel, vad säger jag? Staty. Bara, går, bara glider runt, bara mål liksom. Kolla till reaktion. Ja, oh, det där har jag också gjort några gånger. Det är typ en reflex bara att man har det vapen uppe och använder med det vapen man uppe, man skjuter liksom. Man blir så här reaktionsförmåga på sen. Okej, okay, reaktionsförmågan. Ej, vad sjukt. Det där är sjukt då. Spring för livet, brorsan. Spring för livet. Vad tar du upp shotgunen för? Eller kommer man inte se en? 100% att man inte ser en. Alltså det är helt sjukt ändå. Alltså hur är det så möjligt att de lyckas? Wow, alltså jag fattar inte. Nej. Nej, du kommer inte sist i alla fall. Du kommer i alla fall lite sjua. Du kommer i alla fall lite sist. Det är lugnt, det är lugnt alltså. Bara spinna runt bara. Run, run, spring. Tjubre. Get wrecked, man. Smart, though. Vad gör de? Alltså, vad gör de? Alltså var det så, alltså grejen där. Alltså, ja, du dör säkert om allihopa, jag har ingen aning. Just det där momentet är säkert skitkul, jag bara, vad hände typ? Vad skrattar de åt, men, ja. Ni vet själv det där när man spelar, man typ skrattar, man kan skratta åt var som helst typ.
What? Ey, va? Tänkte endgame där? Ey, tänkte endgame i det trädet alltså, holy shit. Them edits, bro. Karma, mannen. Den där är jobbe. Den där är jobbe. Det hände mig också när jag spekade Kevin. För, eller Kevs där. När jag vet att jag körde med han. Då buggade håret så liksom det bara stod upp så här. Kolla. Alltså, det är så sjukt. Det är så konstigt också. Console players, let's go. Alright hörni, där var det slut. Där var videon slut. Tycker du om videon? Dra ett eller annat fet like på videon. Glöm inte bort det. Och glöm inte bort att checka in min video som kommer komma ut idag. Och just nu också live på twitch.tv/. Så glöm inte bort att checka min stream helt enkelt. Hörni, ni får fortsätta till idag eller kväll, morgon. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Bäst Anna Lopa, jag älskar Lopa. Du vet ni om, ha det bra nu. Hej då.